Hej, jag är kronprinsessan Victoria. It's in your dreams, baby. Och det här är min kompis. Hej. Idag ska vi prata om min psykiska skada. Och hon är lite knäpp. Ja, hon har en psykisk skada. Jag börjar gråta. Mamma. Hon har en väldigt psykisk skada. Särskilt när hon sjöng Björn Gustafsson och butta och slog mig i ryggen. Hon ljuger helt totalt. Hon älskar mig och hon är kär i mig. Men jag, sa, men jag är inte kär i dig. Kär ja, du har ju sagt det. Men hon vill inte erkänna det. Men jag har inte sagt det. Och jag har sagt nej och då börjar hon gråta. Då säger jag att du leker med Barbie. Det är ju du med.